Du lovade mig och svor på Chloes liv, om jag fixade den här lägenheten och stod på kontraktet så skulle Linnea aldrig vara där. Men hon har varit där ett dygn. Ja, men det spelar väl ingen roll om du har lovat mig det. Ja, men sluta bara. Hon var inte så komisk. Hon har inte svarat i lägenheten. Du har fått en film på när Linnea ligger på soffa. Chloe inte är närvarande i lägenheten. Jag kan visa övervakningsband på när vi är på ett fucking gym. Jo, men innan du åkte till gymmet så var väl du och Chloe där. Hon kom idag. Hon har varit där ett dygn. Hon har varit där ett dygn. Hon kom idag. Du. Slut. Nej. Hon har inte träffat Chloe. Ni har ingenting på att hon har varit i närheten av Chloe. Men hur kom hon in i lägenheten då, eftersom jag har stått utanför sedan 10.00? Jag har gett henne nyckeln. Jo, men hon har ju inte gått in sen 10.00, så då kom hon ju innan 10.00. Ja, hon kom i morse. Ja, nyss sa du ju. Då har ju hon varit med Chloe sen 10.00 till nej, du... Nej, det har hon inte. Nej, det har hon inte. Nej. Men du åkte ju till gymmet. Jag såg ju när du åkte till gymmet. Du gick förbi mig då, vet du. Ja, jag vet det. Ja. Du gick förbi mig, Jonna och Anjo. Ja, och sen när jag stått och väntat. Det finns inga bevis ändå, det spelar ingen roll. Utredning och förundersökning, vilket du vet om. Jag får fortfarande dra dit henne om jag vill. Inte runt din dotter. Var inte henne i närheten av Chloe. Det var det sista jag sa till dig. För då kommer du skaffa dig en fiende för livet med Julia. Och vad gjorde du? Helt tvärtom. Och sen ska du sitta och skylla på oss andra. Du har ju suttit häktad på grund av den här tjejen. Du lovade socialförvaltningen att du och Julia skulle bo ihop under en period nu. Det var inte en vecka, för jag har själv pratat med SOS idag för att de ringde till mig. Under en period. Vad gör du istället? Du kastar ut henne och säger att hon inte får hämta Chloe. Tar in Linnea i lägenheten. Och sen gör du det själv till... Och sen gör du det själv till ett offer att alla är hemska emot dig. Ja, men jag vill väl ha min dotter också. Varför ska hon ha henne hela tiden? Men vill du vara med Linnea så får ju du vara med henne utan Chloe när det pågår en utredning. Och vill du träffa Linnea så får ju du göra det utan Chloe. Vi kan ju ha den här diskussionen i evigheter. Nej, men det finns ingen diskussion. Vill du vara med Linnea, var där. Men blanda inte in ett barn när det är en pågående utredning om grova brott emot barn.